Hallå, god afton allihopa. Ja, det är opinionen. Nu jobbar man stenhårt för att öka opinionen för att Sverige ska gå med i NATO. Det var en norsk militärövning, eller nu, det var en NATO-militärövning i Norge här nu, idag bland annat. Där NATO övar i Narvikstrakten, Nordnorge. Vilka åkte dit då? Jo, Magdalena Andersson och Ulf Kristersson. Och Ulf Kristersson har sagt att om han blir statsminister efter valet i höst, vilket Gud förbjuder att det skulle ske, så ska han omedelbart ansöka om medlemskap i terrororganisationen NATO. Jag vill bara säga så här, jag är gammal militär. Att Sverige skulle överge neutralitetspolitiken i det här läget, det skulle dra in Sverige i internationella konflikter omedelbart. Och detta i ett läge när vi har det svagaste militära försvaret vi någonsin har haft. Med kanske undantag före första världskriget. Livsfarligt. Det är enorma risker med att gå med i papperstigen NATO. Så kom ihåg att det är en korrupt organisation som förväntar sig att till exempel då, om vi säger att Sverige går med i NATO, då ser vi ett scenario om USA startar ett krig i något avlägset land. Då ska vi tillsammans med franska, tyska, norska soldater strida sida vid sida på främmande mark. Är vi rustade för det? Vill svenska folket att vi ska hamna i krigssituationer ofta? Som bekant så uppstår, inte minst med USAs hjälp, krig ganska ofta. Och nu har vi ett i närområdet här, när Putin har angripit Ukraina. Och alla de underliggande faktorerna till det, den invasionen, är för de flesta svenskar ganska okända. Svensk media har ju tagit sida direkt, för visst, det är ju Putin som är Ryssland som är aggressorn, självklart. Men det finns väldigt många andra underliggande faktorer. Och vi ska komma ihåg också att Ukraina med 44 miljoner invånare är Europas största land till ytan dessutom. Har enorma naturtillgångar och resurser som väst är beroende av. Så det är ett förfärligt, alla krig är förfärliga. Det är det. Och därför så tycker jag inte att det är en bra idé för svenska folket att rösta eller gå med på att vi kommer att söka medlemskap i NATO. Det vore en historisk katastrof. Och då ser jag framför mig också att när man upptäcker det så småningom, då säger man, nej, men jag vill inte åka ner till Turkmenistan och skjuta folk. Nej, men du är så illa tvungen. Vi är med i NATO. Prova att gå ur NATO. NATO borde ha upplösts när muren föll och Warszawapakten upplöstes. De två supermakterna är kvar dock, USA, sen har vi Ryssland och till viss mån Kina. Men att gå med i NATO, tänk till svenska folket. Uffe Kristersson, han har ju sin egen agenda, han ser ju framför sig med stora dollartecken i ögonen att han ska bli belönad, va? Han har ju varit med på flera Bilderberg-möten och han har säkert gjort någon viss tjänst åt denna Klaus Schwab i World Economic Forum och så vidare. Det är väl känt, liksom Magdalena Andersson. Så världsutvecklingen släpper vi från oss där. Vi måste gå ur EU till att börja med. Och vi ska absolut inte vara med i NATO. Det är sista spiken i kistan för Sverige som egen nation. Som en fredlig demokratisk stat och ett neutralt land. Sanna mina ord, mina damer och herrar. Det här gör mig väldigt, väldigt oroad att man lyckas med medias hjälp. Det är bara, ja, NATO är bra. Vi ska hjälpa alla. Ja, vi ska hjälpa. Man tror ju liksom att NATO är någon form av Röda korset. Det är en krigshetsare utan dess like. Som går Pentagons ärenden och ingen annans. Det var allt jag hade för ikväll. Ha det bra. Hej.